Välkomna till Rekstudion avsnitt nummer 78. Det är fredagen den 27 september då vi spelar in här på morgonkvisten strax efter klockan 10. Ett regnigt Stockholm har vi här utanför. Då misstänker jag att det är samma hos dig, Chris. Du sitter ju inte så långt ifrån mig just nu. Nej, det regnar här också. Han blir lite blöt här i morse. Så är det. Mm, men det har varit ett stabilt september vädermässigt. Det brukar bli lite vädersnack här när jag och Chris rullar igång här, de här avsnitten. Jag är ju uppe och morgondoppar mig varje morgon. Det här var faktiskt första morgonen i senaste månaden som det var regn här på morgonkvisten. Men, så det får ju vara ett gott tecken på att det har varit stabilt. Chris, hur mår du? Jag misstänker att du mår ganska bra, för du var ju och kollade på ditt kära Bajen igår som slog Häcken då. Hur såg det ut? Det var bra. Det var skönt. Stabil tre poängar och ny nolla i protokollet. Han har ju alltså 7 nollor nu på 10 matcher. Så det är väl ett snitt på målvakt i alla fall Hammarby medligen som är väldigt bra. Vi har ju tendens att släppa in mycket mål sista åren här. Men förhållandevis stabilt här. Så, egentligen har det varit defensivt hyfsat stabilt sen Marti kom. Sen har vi hållit i sig nu med Hellberg också. Så det är något nytt. Ja, exakt. Och så är det ju en riktigt fet match i helgen här mot AIK. Mm. Ett annat Stockholmslag som spelar stabilt. Så det där blir ju det blir en god bit. Där ska du spela för övrigt. Vi kommer lite mer om, kommer till lite mer om helgen väldigt snart. Bra Chris att du är med på tåget. Vi går in på betting så kollar lite snabbt här då. Vi är uppe på 662 spel nu då. Har en plus ROI på 0,77. De som hänger med då vet att det är ett litet steg ned då jämfört med förra veckan innan det då. Jag och Elevant hade ett hyggligt avsnitt på gång där, men brände oss på lite girighet på specialen. Jag får nästan ta på mig den. Elevant tyckte att vi skulle ta en lina lägre på de här överspelen i Premier League. Och hade vi gjort det, då hade vi faktiskt satt den då över 4,5. Nu blev det ju exakt 5 då matcher i Premier League som gick över 2,5. Så det blev torsk på den. Och sen svek ju Brighton där till exempel mot Nottingham under söndagen. Men inte jätteblodigt. Det blev väl en unit ner ungefär förra helgen. Sen i veckan har det varit lite kortisar. Som satt då, det var ju Cutrone, att ha över 0,5 avslut på mål för Como bortom mot Atalanta. Och så sen hade jag även Olympiakos mot Lyon i Europa League igår. Men det gick ju inget bra alls. Där vann ju faktiskt Lyon helt rättvist. Blek insats av Olympiakos, tyvärr då. Så ligger vi till då inför helgen. Bra, just det. Och den här helgen, vi nämnde AIK Bayern där Chris kommer att skjuta skarpt lite senare. Annars är det en sån här helg. Jag kollade på lite så här sportsliga höjdpunkter matchmässigt. Det är ingen sån här superfet match, men det är ganska många halvfeta. Newcastle Manchester City skrev jag ner. Chelsea Brighton, Bayern München Leverkusen, United Spurs, Atletico Madrid Real och så AIK Bayern då. Ett axblock vad som väntar. BM mot Leverkusen, det är väl nästan den som slår högst i nuläget, Chris? Mm. Ja, alltså det bör det ju vara, är känslan. Se lite hur Leverkusen står sig här efter fjolårets enorma säsong. Bayern München, alltid Bayern München med ny tränare. Börjar få fart där kanske. Krossade i veckans Champions League, så det är det kan bli riktigt fin batalj där. Ja, men onekligen. Vi har alltså ett överodds på över 2,5 som ligger runt 1,30 på den matchen. BM har ju alltså på tre senaste matcherna 3 segrar och 23 i målskillnad. Leverkusen som har 12-4 på sina 3 senaste ligger alltså rejält i lä trots så fina siffror. Så att men den där matchen kan bli riktigt fet. Den får ni försöka tuna in. Ni kanske inte kollar på så mycket Bundesliga. Det kan vara läge att se på en match då den här helgen. Så ser det ut. Och spelmässigt då ska vi ju bränna igenom en hel del spel. Redan ikväll kommer 2 faktiskt från min sida. Och sen rullar det på under lördagen och söndagen. Och även avslutningsvis ett spel på måndag i Allsvenskan. Där vi båda absolut inte kunde hålla oss undan. Väldigt eniga på den idén. Men vi börjar väl ikväll då. Jag har ju faktiskt ett spel i
turkiska ligan ikväll. Det brukar ju rulla en match i turkiska Superlig varje fredag kväll, och denna gång är det Sivasspor mot Başakşehir. Jag förstår att de flesta inte är superintresserade av den här matchen rent sportsligt, men bettingmässigt så tror jag faktiskt att det finns en vettig idé här. Sivasspor har 5-6 i målskillnad på de 6 första matcherna, och då vann de ändå senaste hemmamatchen med 3-2. Väldigt bra utdelning i den matchen ska sägas. Överlag har det varit väldigt tajta matcher för Sivas så här långt, och det är defensiven som har varit nyckeln till deras poäng så här långt. Başakşehir har de åkte på sin första förlust senast, har inlett ganska bra, är ju ett lag som förväntas ligga på den övre halvan strax bakom toppskiktet. Men så åkte de på sin första förlust senast och borta mot Samsunspor. 0-2 där. Jag tror inte att de kommer att vara det laget som driver på matchtempot i den här matchen. De är nog ganska nöjda med en pinne i en sån här match. Och Sivasspor har som sagt var prioriterat defensiven mer så här långt. Så jag tror att det här kan vara en ganska dall match. Alltså en ganska tam och tråkig match faktiskt. I alla fall inledningsvis. Det kan nog stå 0-0 ganska länge. Jag kollade upp lite historik också. Senaste 16 mötena mellan de här lagen har faktiskt 14 stycken gått under 2,5. Och det är precis där jag vill landa. Ett underspel då. Under 2,5 till 1,77 om man väljer Asian-varianten. En punkt högre än vanliga totalen. Så det är klart att vi tar den då. Chris, jag misstänker att du inte har jättemycket att surra om här. Jag kan inte mycket om turkiska ligan, men du är där och rotar mycket, så att vi ger dig fortsatt förtroende där. Så är det. Exakt, det är bara att låta mig surra. Det kommer garanterat matcher där du har mer att säga till om. Kanske nu, för vi ska hugga ett... Ja, i och för sig. Kortspel är väl kanske inte det du brukar syssna med jämt. Men det är i alla fall i Serie A, och det är Milan Lecce, lag som är lättare att ha lite pejl på. Här har ju jag redan släppt det här spelet i min speltjänst då, till lite högre odds ska sägas. Den har gått ner, men jag tycker faktiskt att den ligger fortfarande på en decent nivå. Vi ska spela Lecce att få flest kort här borta mot Milan. Rent generellt när det kommer till kortspel så brukar det ju liksom vara ganska klar favorit på doggar då på bortaplan. Det har en tendens att bli lite fler varningar till lagen som har mindre bollinnehav och så vidare. Och här är ju Milan väldigt, väldigt klar favorit på 1-2 oddsen. Vad hade vi? Vi ska se. Vi har väl 1-30 sexiga på Milan rak, 8-50 på Lecce att vinna den här matchen. Så ni hör ju att det är väldigt klar favorit på Milan. Det är ett ganska svagt sample när det kommer till korten tidigare i de första omgångarna här på säsongen, men borta mot Inter, Lecce har ju mot Inter borta, då hade Lecce 2-0 i kort, vann den matchen så att säga, och även då borta mot Torino i omgången innan det så vann man med 3-1. Milan har mött Venezia hemma. Det är väl ett ganska bra referenscase i alla fall oddsmässigt och kvaliteten på lagen. Då blev det 3-1 till Venezia i kort, och de hade dessutom ett rött i den matchen. Och så har även Milan mött Torino hemma, då blev det 4-2 till Torino i korten. Så alla de siffrorna talar i alla fall åt det här hållet. Men som sagt var, svagt sample, så vi ska inte haka upp oss för mycket där. Men jag tycker att det känns som det känns som att det ska vara klar favorit på Lecce i den här matchen. Kommer att jaga väldigt mycket. Det är ju en väldigt, väldigt tuff bortamatch för dem. 1,70 får vi nu på den här, Chris. Det var väl 1,80 tror jag kastade ut i tjänsten. Men jag tycker faktiskt att man kan spela den ner till 1,65 kanske. Däromkring. Ja, det låter väl vettigt. Jag har inte så mycket att säga emot. Det är Milan som börjar få lite vind i seglen här. Vann ju derbyt här senast och kanske tugga igång, och bör ju vara klart spelförande här. Och då har man tenderar, som du säger, att det blir lite mer närkamper emot och lite större chans eller risk, eller vad man vill säga, att det blir kortare. Så är det. Mm.
Precis. Exakt, bra att du nämnde där Milans igångtuggande. Det var ju faktiskt rätt kul att se dem i derbyt mot Inter. De hade ganska långa perioder då det såg bra ut, tycker jag. Vann ju faktiskt helt rättvist till slut i den matchen. Yes. Bra, då har vi rivstartat under fredagen. Nu ska du få släppa loss ditt första spel. Och det är då i, föga oväntat, i Premier League. Men inte något sånt här spel från huvudmarknaderna. Utan vi ska in i Chelsea, Brighton och... Ja, berätta. Ja, vi kommer gå på en liten specialare här. In under spelare, specialare här. Och, eller spelare som spelar specialare eller vad det nu heter. Men... man har ju lagt till ett kombinationsspel som blir allt vanligare att se på, framförallt på Twitter eller Excel, om man säger. Många som vill gå på det här spelet. Men Nicholas Jackson här till 2-12, att han gör antingen en mål eller en assist i matchen, tycker jag är, känns riktigt bra. Alltså Jackson är ju lite en... det har varit mycket diskussioner kring Jacksons vara eller icke-vara. Brände ju otroligt med chanser förra säsongen och vart ju till slut petad också. Men ny tränare Maresca här har gett honom väldigt mycket förtroende, och nu börjar det ju komma leverans också här. Gjort mål här i två senast, gjorde assist också, gjort mål i någon match där innan, så att formen börjar ju peka uppåt. Och Jackson, ser vi till avslutsmomenten i matchen, så skjuter han också, den killen som kanske skjuter mest i laget just nu. Så att jag tror att han spelar ju där framme, längst fram, så att, att i en match här mot ett Brighton som känns smått i gungning. Du var nog lite inne där efter det där landslagsuppehållet där, när jag var inne på Brighton och för två år sedan där, att du gav lite avslag där. Och det känns som att det är lite avslag på Brighton här efter landslaget där. Jean-Pedro fortsatt skadad för gästerna där, som är svårt att se. Se Brighton lyfta just nu, samtidigt som Chelsea faktiskt ser ganska stabila ut just nu. Så att, om matchen blir som jag tror, att Chelsea kanske går ut och vinner här med kanske 2-3-1 eller någonting sånt där, då tror jag att Jackson kommer att finnas med i poängprotokollet. Ser att det är bra mycket, alltså värderar ju chansen till bättre än 50-50, och då är ju 2-12 ganska bra odds. Precis. Ja, men Jackson, man gillar ju ändå på något sätt sådana spelare som får ganska mycket skit och som han fick förra säsongen. Trots, han skapade mycket, brände mycket och så vidare. Men med lite tålamod och så, och nya chanser, så det är ju så lätt att det kan lossna. Alltså för en sån spelare som fortsätter ändå ta lägen och så vidare. Nu var det ju många gånger han var svag i avsluten förra säsongen, det ska vi inte glömma. Men ändå, det är ändå nice att se att det lossnar. Hur blir det där om han skulle skjuta på mål och mål, det blir samma målvaktsretur och sen slår någon annan in bollen, räknas det som assist då, eller? Det har faktiskt inte jag pejl på. Jag tror inte det. Nej, inte vara assist. Det räknas som ett avslut, exakt. Ja, det är precis så. Det är bara i fantasy-spelarnas dröm som det blir assist möjligen, men inte officiellt. Det är bra. Ja, men snyggt. Jackson, poäng då i matchen till 2-12 är inrutat där. Och just det, Chelsea-Brighton som match, nämnde ju den inledningsvis att det är en av de här godbitarna helgen. Får man ändå säga. Det är ju potentiellt en match som skulle kunna bli väldigt trevlig och målrik om de släpper lite på gasen. Brighton, jag var ju rätt att bäsa dem där mot Ipswich, men samtidigt så gillade jag ju dem mot Nottingham. Det var, framförallt var det oddset jag gillade då. Då svek de ju, får man ju säga. 2-2 där hemma mot Forest kanske var. Ja, i alla fall sämre än jag hade förväntat. Då ska vi se. Vi har ju en special som jag har fått meddelande här att den är på gång upp. Jajamän, kolla, snyggt. Och vi har en egen, den ligger under vår egna flik nu också. Jag kollade just innan vi började spela in, då hade den inte kommit upp. Men nu ligger den uppe. Rekstudion special, och här står det Premier League den 28 september. Det är alltså lördagsmatcherna. Vi klickar i den här direkt. Det handlar om att vi ska ha minst 3 hemmasegrar i Premier League på lördagen. Och oddset är 2 gånger pengarna. Och så sen ska vi gå tillbaka då, som sagt var, till matcherna som rullar, så kan vi liksom bara
kolla och beta av vad vi har för chanser. Newcastle City kanske vi inte ska vänta oss så mycket av då. Newcastle, Brentford, hygglig chans mot West Ham får man säga. Chelsea som vi har pratat om, bra chans mot Brighton. Everton Palace, väldigt svårsiat, men det är klart Everton kan dra längst. Nottingham är ju knapp favorit där hemma mot Fulham. Arsenal är ju jätteklar favorit hemma mot Leicester. Den bör ju bara ramla in. Sen har vi Wolves då mot Liverpool, kanske vi inte ska förvänta oss så mycket av heller. Men summa summarum här, Chris, så har vi ju ett gäng vettiga chanser som bör att vi kunna, bör kunna nå tre hemmasegrar här. Mm. Men så är det. Jag tycker ju Gunners och Chelsea är yrkesklarast på himlen. Men sen har vi ju, alltså, jag tror att Everton har ju spelat ganska bra, så vi börjar ha god chans. Och ja, de andra, Brentford har ju till oddset i alla fall en god chans. Har ju lite skador att jobba med där, men bör ha en bra chans. Exakt. Exakt. Ja, men precis. Det gäller ju nästan att man får in Arsenal och Chelsea då. Det kan ju lösa sig ändå såklart. Men får man in de två, då kommer ju den här att ramla in. Så är det ju bara. Det är svårt att säga att den inte skulle kliva in då. Bra, och vi betar även av den här guldtimmen när vi ändå pratar Premier League. Vi gick ju igenom matcherna precis, och om ni nu vill spela på Premier League-matcherna på 1X2 så är det ju mellan 12 och 13 på lördag imorgon som gäller. För då är oddsen extra höga. Och det gäller ju inte bara på lördagsmatcherna, utan det gäller liksom för hela omgången. Så är ni intresserade av en match där på söndag i Premier League eller på måndag, så tar ni dessa då på lördag mellan 12 till 13 så är oddsen högre. Ett givet drag om man ska spela på PL och på huvudmarknaden. Och glöm inte det att ni kan ju lätt bygga ihop en ett kryssa till exempel. Då får ni ju liksom vikta insatsen på ettan och krysset och så vidare. Väldigt, väldigt bra. Det har nya Expect gjort väldigt fint att införa den guldtimmen. Så, från detta då till The Championship. Steget under Premier League. Och här har både du och jag ett drag. Du kanske, ja, du kan få börja faktiskt med Blackburn mot Crystal Palace, mot Queen's Park Rangers. Stämmer bra det. Vi har ett Blackburn som har gått hyfsat bra ändå här i sett till resultatmässigt. Underliggande pekar lite sämre. Man är ju snarare närmare botten än toppen om man kollar på de siffrorna på underliggande. Men Blackburn, som sagt, vi har med Smallsic. Fick även rött kort här senast och kommer att sakna sin inlånade där i Liverpool back där, Owen Beck här idag. Möter ett QPR som är svårspelade. Har ju verkligen, Marty har ju präglat de här, på tal om Marty som har varit uppe några gånger innan podden, men har ju präglat det här QPR till att spela väldigt riskminimerande. Framförallt är man väldigt svårslagna. Så att jag gillar att sitta på QPR-sidan mot motstånd som förväntas kanske före matchen och är lite favoriter. Hellre än i matcher där man ska gå ut och bara blåsa av. Är ju svårforcerade, har ju mycket kryss. Och därför tycker jag att jag är förvånad när jag såg att Blackburn var så klar favorit här. Även visst, man kan kolla på att de har vunnit lite matcher här och lite poäng här i början av säsongen, men underliggande, man har mött ganska dåligt motstånd, underliggande pekar neråt. Jag tror QPR har en väldigt god chans till poäng här i alla fall, och kommer att välja QPR plus 0,5 till 1,84. Tycker att den ska ner under 1,80. Just det, ja, men den här är ju ganska lätt att skriva under på tycker jag. Jag har gått emot Blackburn ett par gånger, har ju dock bränt mig då till exempel där mot Bristol City. Men det var nog snarare Bristol City som gjorde en väldigt svag insats än att Blackburn imponerade. Jag tycker också att det är lite väl klar hemma favorit. Alltså. För de här lagen borde man kunna hålla ändå på en, alltså i grunden på en ganska jämn nivå. Och som, och som du säger så har ju till och med QPR lite vassare underliggande siffror så här långt. Då bör man ju landa en bit över två gånger pengarna på ettan baserat på de punkterna i alla fall. Så att jag är helt klart med dig här. QPR plus 0,5 till 1,84 ska spelas. Och vi ska även ta ett spel till här i the Championship som sagt. Nu ser jag att den har droppat lite grann, men ändå på en, vi ska se vad den ligger på asiaten.
Det är raka ettan här på Hall som jag gillar. 1,93. Ja, 1,96 hade jag skrivit ner när jag kollade det här senast. Men de där tre punkterna kan vi släppa igenom. Jag tycker att Hall ska vara lite klarare favorit i den här matchen faktiskt. De tog sin första seger senast. Och med tanke på hur pass nära man har varit i flera matcher. Man har väl tre oavgjorda där man ändå har varit med och huggit rejält på tre poäng. Så kändes det rättvist. Och man slog ju dessutom. Det var ju Stoke man slog på bortaplan. Det är ju en väldigt svår bortamatch. Så att Stoke, Hall kan säkerligen fortsätta lite uppåt här framöver i tabellen, tror jag. Cardiff är kvar som jumbo i tabellen. Och är utan seger av bara en poäng så här långt. Det fanns ju tendenser väldigt tidigt på att man hade haft väldigt otur och borde ha tagit fler poäng och så vidare. Men insatserna, de två senaste insatserna har varit rätt dassiga alltså. Nu fick man ju visserligen ett tidigt rött kort mot Leeds senast. Då blir det ju jättesvårt såklart. Men det var ju inget snack alltså att Leeds vann den matchen 2-0. Bagan för övrigt som blev utvisad där för Cardiff är avstängd nu då. Och jämför vi de här lagen, vi pratade ju nyss om Blackburn QPR, jämför vi de här lagen så var ju Hull redan förra säsongen snäppet stabilare. Jag tror att det är typ samma skillnad på lagen även den här säsongen. Och så då i kraft av hemmaplan så tycker jag nog att vi bör se ungefär ett odds som ligger lite närmare än vad det gjorde förra säsongen. Då var det 1,80 ungefär på den här raka ettan. Då vann för övrigt Hall klart med 3-0 också. Nu får vi 1,93 som sagt var. Jag tror att den ska nosa sig ned mot en tiondel ungefär. Det känns vettigt i min värld. Jag vet inte Chris om du har funderat något på den här fighten. Hall inför säsongen kändes ju lite svajig sett till vad som händer i klubben där. Men nu sista tiden matcherna, Stoke-matchen senast är ju verkligen ett steg upp. Man är starkt att gå dit och göra tre mål. Var 3-1 va? Precis. Starkt att gå dit och göra tre baller där på bortaplan på Britannien när man var. Jag läste mycket om den här matchen och många som verkligen trodde Stoke skulle gå ut och ta tag i det. Så att, de bör ha god chans mot ett Cardiff som inte omöjligt att de ramlar ur. Nej, exakt. Det kan nog mycket väl vara den här säsongen som Cardiff åker dit. Så kan det mycket väl vara. Så, det var lördags kompotten och nu över till söndag. Och då brukar det vara en del allsvenskan när Chris är med. Och så även nu. Vi ska faktiskt avsluta med tre spel i allsvenskan. Två här under söndagen och så ett då på måndag. Inledningsvis blir det AIK-Bajen. Du flaggade ju, vi flaggade redan introt på att här blir det spel. Och vad blir det, Chris? Det blir faktiskt att välja Hammarby. Får se om jag jinxar in det här nu mot eller vad man säger. Men jag tycker att ingenting ont mot AIK har gjort det fantastiskt här på sista tiden sett till resultatet spelplansmässigt. Men ser ut lite som traditionellt AIK. Tunga, svårforcerade men offensivt kanske ganska tråkiga i många långa stunder. Hade ju knappt 20% bollen av i första halvlek kanske en Sirius, men lyckas ändå ta med sig en seger där. Det är styrka. Så att för att det här spelet ska sitta så känns det ju väldigt viktigt såklart att man inte släpper in ett första mål för Hammarby, för då känns det som en uppförsbacke. Men jag tycker att vi har sett trygga ut under en lång period nu. Hela vägen sen efter sommaruppehållet har faktiskt Bayern studsat åt rätt håll och ser mer och mer trygga ut. Och framförallt tror jag att det blir en mittfältsduell som Bayern kan ha en god chans att köra över. Vi kommer ju fortsätta spela med tre centrala mittfältare. AIK har lite skador. Ajari gick sönder borta hela säsongen där. Jag tror att Bayern vinner mittfältsduellen och då är mycket vunnit i den här matchen. Vi brukar ha lite kämpigt på Friends Arena eller Strawberry som heter numera sen historiskt här. Men vi har brytit många trender under Kim Hellberg den här säsongen med gräsmatcher och så vidare. Man har sett faktiskt nästan bättre på gräs än på konstgräs på bortaplan. Med tanke på att AIK ställs ut som så tydliga favoriter här så väljer jag att gå på raka bortasidan. Jag tycker att det är alltid farligt i derby när hemmalaget tickar under 2.30-2.20 ner under där. Då brukar det bli... Ja, de brukar oftast vara tajtare och jämnare sett så. Det är ofta doggen som faktiskt nästan vinner i de här kamperna. Så att, jag tror att på neutral plan så...
så hade jag nästan ställt Hammarby som favoriter här. Och ja, jag tycker att det ska vara lite jämnare odds helt enkelt. Och kommer att gå på raka tvåan på Bayern. Mm. Ja, exakt. Förutom när Djurgården är involverad i derbyn. Du pratade om derbydueller. De har ju sina problem i derbyn så att säga. Mm. Men jag fattar precis vad du menar. Mm. Nej, men 3,60 kittlar ju. Och det är ju ganska givet här tror jag att ta ett kryss 2. Vi kan väl kolla vad vi har på Asiaten. Nej, okej. Okay. Den fick vi inte ens med där. De gick bara upp till minus 0,25 på Bayerns sida. Ja, nej, men det är högre payback här på 1x2 så att den klipper vi. Spännande! Trevlig match där på söndag redan klockan 2 att följa. Så hoppas att det reder ut sig då vädret. Men å andra sidan, de kan ju stänga taket där så att det ska väl inte påverka något alls. Ja, MFF Mjällby på tur. Mm. Ja, precis. 1,34 rakt på Malmö. Mm. Och det är klart att Malmö är såklart favoriter i en sån här match. Det är väl ingen snack om den saken. Men jag väljer att gå på gästande plus handicap här. Man kan säga vad man vill. Lite som vi sa om Djurgårds historiken i derbyn nyss. Men det är ju vi har ett Mjällby här som är ett riktigt buggelag för Malmö. Har ju vunnit och kryssat egentligen allt på sistone. Under de sista typ 5-6 mötena med Malmö här. Kommer i ett bra läge skulle jag tycka. Alltså Malmö behöver ju inte känna någon stress över allsvenskan. Man leder den rätt klart. Men Malmö förlorade här igår mot Rangers i Europaspelet. Vilket gör att man är lite pressad till att ta lite resultat. Om man tänker sig att man vill gå vidare där. Vilket man har faktiskt pratat om. Och har ju Karabach här ska ju bort till Azerbaijan är det va? Och möta Karabach här i veckan som kommer redan på onsdag eller torsdag eller vad det är. Det betyder att man vill säkert ha lite friska ben så att en liten rotation skulle jag inte bli förvånad om vi ser på hemmaplan här. Malmö som sagt behöver inte gå ut och bara kötta utan räcker med kanske att de vinner eller någonting sånt där. Och då, jag tror att inställningsmässigt ligger lite farligt här med tanke på att men det är minus 1,5 och jag kommer gå på plus 1,5 till Mjällby i det här fallet. Jag tror att Mjällby minst bör fixa en uddamålsförlust här om man säger så. Det är svårt att se att det springer iväg här med tanke på att rotation tankar på andra ställen och sen har ju inte Malmö sett, man såg bra ut på tecken men man har ju inte sett så här enorma ut heller i allsvenskan med några dubbla 0-0 matcher där och så vidare. Så att, nej, jag tror att Mjällby har en god chans till kanske en poäng eller i alla fall inte förlora med mer än ett mål. Så att vad sa vi att oddset var där? 1,88. Ja, 1,88 precis. Nej, den känns ju väldigt, väldigt trevlig den här alltså. Sen Nanasi och Cornelius lämnade MFF så är det ju, det är ju lite sämre. Och som du säger, det är ingen panik i toppen. Alltså tar de ett par hemmasegrar här i avslutningen så kommer det ju räcka. Och sen behöver man ju inte vinna stort, som du är inne på också. Tar man ledningen här så blir det knappast någon rush för att vinna stort. Och som du sa där, bogey-team, alltså, det är inget skämt. På de senaste 10 har alltså Malmö bara vunnit en match mot Mjällby. Då är det säkert någon cupmatch involverad här också. Och Mjällby har ju faktiskt vunnit 5 av dessa 10. Otroligt facit alltså. Det måste ju faktiskt se som ett väldigt buggigt lag med tanke på Mjällbys status tidigare säsonger. I år är man ju där uppe, men man har ju varit ganska långt nere och det gör ju att buggigt standarden, skillnad om man möter topplag som man har sagt lite att Djurgården kan vara lite buggigt för Malmö, men det har ju ändå varit toppkonkurrent. Så att... Verkligen. Ja, den där känns ju väldigt, väldigt trevlig. Ja, bra. Chris, och avslutningsvis, jag kan väl inleda. Vi var ju båda rätt eniga här. Alltså det är Göteborg Geist på måndag som spelar. Och Göteborg är favorit 2,43, 3,70, 2,90. Det är väl ungefär som det var i mötet senast mellan lagen i våras. Då var det väl ungefär de här oddsen också. Och då vann ju Geist med 2-1. Borde med facit i hand ha varit favorit i den matchen. 2,36, 0,90 XG bland annat. Och sedan det mötet så har ju skillnaden blivit ännu större mellan de här lagen. Göteborg känns ju som att de står och trampar vatten på samma plats. Geist har ju växt ännu mer och imponerar ju stundtals. Så att det är ju... Jag vet inte om det är en sån här gammal klassisk odds-compiling-miss. Alltså...
där de inte förstår att båda lagen har samma hemmaarena. Alltså att de bakar in något slags hemmastöd för Göteborg. Det ska väl vara ytterst marginellt. Jag vet inte hur det fungerar. Det kanske kommer komma mer göteborgare såklart i matchen. Men det blir ett marginell fördel. Ingen större skillnad. Det hade ju varit, hemma. Det hade varit mer stöd för Göteborg oavsett om de var hemma eller borta. Ja, det hade ju varit liksom samma sak. Men det är klart att det kommer vara mer blåvita på matchen. De har ju, med tanke på att Gais har varit nere så många år här och i halvat, så förstår man ju det. Liksom. De har tappat lite supporter. I supporterled, men Gais har ju verkligen imponerat. Jag skrev en rek här om Djurgården, att jag trodde att Djurgården skulle knäppa på näsan här i ett avgörande möte här för ett år, men Gais körde ju fullständigt över Djurgården här. Och har mött nu ett betydligt sämre Göteborg som faktiskt såg ju riktigt bedrövligt ut. Igår såg jag faktiskt inte matchen, men på såg ju bedrövligt ut mot Halmstad. Där Halmstad låg närmast att vinna den matchen. Och då vet man att då kan det bli kämpigt mot ett hårt arbetande Gais. Ja, alltså verkligen. Och det, alltså hemmaplan, som sagt var, den fördelen nu utraderas nästan helt och hållet. Motivation, kanske vissa tänker, men Göteborg har ju så mycket att spela för. Men den kan man också glömma. Det här är ju rivalmöte deluxe. Det spelar liksom ingen roll om Gais. Nu är dessutom Gais hugg på liksom medaljplatserna, vad man ska säga. Så att det finns ju tung motivation där också. Även om de inte skulle ha någon tabellmotivation, så är det här en match man kan ta bort från det fältet, så att säga. Det är ju alltid 100% segersug när de här lagen möts. Nej, men så 2,90 här på raka. Den har ju gått ner, var en tiondel från det att vi skrev igår. Då var det väl tre gånger på den här etta. Men 2,90. Jag ser ju värden ner till Jag skulle kunna, jag skulle kunna skicka oddsen raka motsatsen och det hade känts kanske korrekt. Alltså, visst, kanske ännu till och med lägre, men man får ändå se att det är derby och så vidare. Ja, jag tror det. Alltså 2,90 på blåvitt och 2,43 på Gais hade ju känts mer rimligt. Ja, men verkligen. Så att, ja, vi får se hur det blir. Men det vore konstigt om vi ser 2,90 när matchen börjar. Det skulle förvåna mig väldigt mycket. Ja, man har blivit förvånad för, men väldigt fint spel på förhand, tror vi båda. Och det var ju alla, det blev ganska fin kompotta. Vad fick vi upp? 9 klick. Det är ju sällan vi är uppe och nosar på de nivåerna. Trevligt! Vi summerar. Vi börjar redan ikväll då med två spel. Vi har dels underspel i Sivasspor mot Başakşehir. Under 2,5 mål till 1,77. Och så har vi då det här kortspelet att Lecce ska ha fler kort än Milan på San Siro ikväll. 1,70 på det spelet. Och så sen då över till lördagen. Nicholas Jackson, att han gör poäng i hemmamatchen mot Brighton. Chelsea-Brighton där. 2,12 på den specialen. Ligger också under lördagen. Vi har valt att fokusera på samtliga matcher i Premier League under lördagen och vi behöver minst 3 hemmasegrar till 2 gånger pengarna. Sedan The Championship, Queen's Park Rangers plus 0,5 till 1,84 borta mot Blackburn och så även Hull, raka hemman där, eller raka hemmasegern, eller Asian då, minus 0,5, ettan till 1,93 hemma mot Cardiff. Hammarby i derbyt mot AIK, raka tvåan till 3,60. Och så Mjällby plus 1,5, Asian borta mot Malmö till 1,88. Och slutligen då, inne på måndagen och tallar, Gais i derbyt mot Göteborg, 2,90 på raka tvåan där. Tycker vi är riktigt trevlig. 9 spel som sagt var. Tänk på stödlinjen. Har ni problem eller någon annan i er omgivning problem, så finns ju denna stödlinje att tillgå. Minst 18 år är det också som gäller när det kommer till betting. Bra, Chris. Tack för detta avsnitt. Alltid trevligt att surra med dig. Och ha en trevlig helg nu. Både du, Chris, och ni där hemma. Ses vi nästa vecka. Ciao, ciao.